Oxelösunds hamn ligger cirka 10 mil söder om Stockholm. Coilsen kommer in här med tåg från Borlänge som man sedan lastar av med kranen här inne. Fördelen med Oxelösunds hamn är att det är ingen insegling, den ligger direkt ute vid Östersjön. Och vi har därför inte speciellt mycket is vid kajerna. Sedan när det kommer in en båt och det ska vidare ut i världen så kör man ut med våra truckar, med våra 33-tons truckar framför allt, med coils ut till båtarna. Heister hade en kombination av flera saker som gjorde att vi valde dem i slutändan. Maskiner som är tillförlitliga, starka maskiner. De hade en lösning på hur man skulle kunna åtgärda eventuella problem, försörjning av reservdelar. En helhetslösning som tilltalade oss. Allt började med en kontakt. Vi byggde upp en kravlista vad vi anser bör vara med i ett fordon i våran hamn. Jag är på inget sätt en allvetande kille kring fordon, utan jag skickade ut det här och från Erik så fick jag mycket feedback på de kraven och jag kände att de arbetade för att det skulle bli en bra maskin för oss också. Inte bara för att sälja en enhet utan även för att se till att när vi väl fick dem att det skulle bli bra. Det speciella med Oxelösunds hamn är att jag besökte dem första gången för cirka 2 år sedan. Sålde in en liten Heister, 2,5 ton. Efter det så blev jag kallad hit för att de skulle göra en upphandling på stora truckar. Under upphandlingen av de här fordonen så har vi haft våra förare med från start till mål. Där man har fått alla möjligheter att föra fram budskap på hur man vill att ett fordon ska bete sig och vad vi ska ha på just våra fordon. Det är en stor maskin och vi hanterar stort gods, så det gör ju att all form av syn fram och bakåt är nedsatt. Men Heister har hjälpt oss med det och satt dit både backkameror och högkameror som sitter uppe på gaffelstället och under gaffelstället. Så det har ju hjälpt oss avsevärt mycket med synen över kajen när vi är ute och kör. Och det hade vi inte på de tidigare truckarna och jag tycker det fungerar jättebra. Och efter det så offererar vi 2 stycken 33-tonnare, 2 stycken reachstackers 46-36er och 1 stycken 20-tonnare. En viktig del i hela leveransen är Fleet Management-systemet Heister Tracker som har gett oss möjlighet att begränsa förarna. Att det är bara de som är behöriga och tillåtelse av företaget till att köra truck på arbetstid som får lov att göra det. Efter många turer fram och tillbaka och vi byggde om truckarna, gjorde om offerterna. Vi åkte till Vese och provkörde truckar. Vi åkte till Heisterfabriken i Nijmegen och provkörde truckar. Vi var på Absolut Vodka i Åhus och körde deras reachstacker. Och vi besökte Mikael Larsen på provtruck i Danmark och provkörde truckar hos Mikael. Och sen har vi avstämningar. Varje gång Trucktrans är här så får de en liten avstämning med Erik och får en chans att prata förbättringar eller prata utveckling av maskinen. Och efter det så fick vi det glädjande beskedet att vi hade vunnit upphandlingen och de skulle gå vidare med Heister. Sedan leveransen av truckarna så har det naturligtvis varit lite inkörningsfrågor som behöver lösas. Det är saker som behöver justeras in och anpassas utifrån vår verksamhet.
Men det som har känts bra är att Nordisk Trucktrans och även Heister har kontinuerliga avstämningar med oss. De är på plats och de stämmer av att maskinerna går enligt vad vi förväntar oss att de ska gå. Så relationen har bara förbättrats sedan leveransen. Det jag tycker om med Heister-truckarna är att de svänger mjukt, de har bromsar som tar ordentligt men inte hugger. Jag känner inte när jag kliver ur maskinen att jag är stel eller har ont i nacken eller något sånt överhuvudtaget. De är ergonomiska och går tyst. Som helhet så är vi i Oxelösunds jättenöjda med affären och hur den gick från start till mål, och vår relation med Heister har ju naturligtvis byggts vidare på allt eftersom, men vi får en känsla av att vi blir introducerade för alla delar av Heister och de är personliga och tar sig tid och ringer upp och frågar hur det går, och från start till mål, både praktiska saker och även affärsmässiga saker, så är vi nöjda med hur förhandlingarna har gått och hur vi har blivit bemötta och hur relationen har utvecklats till Heister. Jag skulle definitivt rekommendera andra förare att köra Heister.